Hej och välkomna till veckans fråga, vecka 15. Och Lucas är inte med idag. Jag kan säga så här. Vi har spelat in veckans fråga två gånger. Men båda gångerna så failade klippet. Lucendos mic kommer inte med då. Synd, men jag får försöka själv nu då. Frågan var då, vad är ert drömjobb? Och ni kanske ser att frågan kom från Lucendo. Det är för att jag glömde att skriva frågan, så han gjorde åt mig. Så det, så, tack där. Tack till Lucendo. Ja. Ska vi se, vi börjar väl med svaren då. Maxio Boy, att jobba i en spelbutik, det är mitt drömjobb. Ja, det är nog kul tror jag. Sälja spel och sådär. Det är nog bra om man kan det kanske om det. Och jag kan tänka mig att min fanbase kan ganska mycket av spel. Så det, ja, men det är nog kul tror jag. Lucendo skriver spelutvecklare eller typ professor. Ja, Lucas, professor. Vet inte, men spelutvecklare kanske har en chans på. Ja, kanske det. The Dino Crew. Vet inte, tänk inte på det. Ja, jag menar, du har ganska lång tid på dig. Jag menar, ja, det första valet du måste göra egentligen, det är att välja gymnasiet. Och sen efter det så, ja, jag menar, du har lång tid på dig, så det är lugnt tror jag. Jag skrev YouTuber, såklart. Jag menar, ja, det är ju redan nästan typ, men jag menar, jag jobbar ju inte med det. Men, ja. Gött. Valle B. Vad som helst när jag får vara med djur. Till exempel bonde, djurskötare eller veterinär. Ja, jag kan rekommendera slaktare. Nej, men vad ska jag med? Ja, men gött. Det är nog kul tror jag. Jag menar, ja, vi behöver bönder i alla fall. Så vi bonde, det blir nog bra. Wigsplash Films. YouTuber eller att kanske arbeta med Nintendo. Eller filmer. Ja, jo, men det, ja, det är nog kul tror jag. Gabface. Jag tänker typ att jag ska bli gymnasielärare eller civilingenjör, vilket skulle vara rätt kul tycker jag. Men skulle vara jättehäftigt att få vara röstskådespelare tycker jag. Så det är ganska utspritt ändå. Men röstskådespelare, det är nog kul. Men freaking freak. Nej, men det är gött. Flink 03. Jag vill bli en PewDiePie. Hur blir man en PewDiePie? Jo, det vet nog Flink 03 alltså. Vi får se. Det kanske händer. Hugg kvisten. Vet det. Gött. Nej, men man, ja. Det är svårt. Det är en svår fråga. Såklart. Så, men det är lugnt. Man har ju tid på sig. Skru Luka. Pilot. Ja, det är nog kul alltså. Ja, man tjänar bra också. Så. Det är nog kul. Bugmos. Jag vill bli en gigantisk arisk man eller en sosse. Ja, jo, visst det kan man väl bli kanske. Ja, jo, visst, absolut. Ja, men Gurkan 33HD. Jag vill vara musiker. Det verkar kul att få spela på till exempel stora operor och sånt. Jo, men det är nog kul, man får vara kreativ och sådär. Så ja. Och Jakob Lundin, vet du. Ja, jo. Ja, det är en svår fråga som jag sa. Men ja, det var väl alla svar. Så tack så mycket för att du kollade. Så ses vi nästa vecka när vi ska, ja, på nästa veckans fråga. Så ja, hej då.